Sucrets vision är att vara den aktör som möjliggör för modebranschen att ta in överproduktion i den cirkulära loopen. För det är det gapet som finns kvar i modebranschens hållbarhetsarbete. Så även om vi idag bara kommer att vara ett eget brand där vi gör om andras överproduktion, så siktar vi på att vara en aktör som även upcyclar åt andra. För mig är det enda rimliga att vi ska ta tillvara på alla resurser som vi utvinner. Och det är inte fallet med överproduktion i modebranschen idag. De kläder som andra brands inte lyckas sälja köper vi upp, och det blir andra, helt andra plagg som vi säljer under vårt varumärke. Så till exempel den här jackan, det var en klänning förr i tiden. Nu har det blivit det här.